Ledtrådar och bevis kan gömmas i vad som helst. Polisen i Ljusne gick idag igenom mängder av avfall för att möjligen få mer klarhet i brottets bakgrund och förlopp. Ett dygn efter knivdådet sitter en man anhållen misstänkt för mord och mordförsök, men polisen jagar fler inblandade. Vi vet, eller den uppgift vi har, det var att det var ett 15-tal personer på plats när det här bråket pågick. Men det är så att när polisen kommer dit så är det ju en del som har lämnat. Så att därför är det ju vissa oklarheter vilka som faktiskt har varit där och vilka de är. Det här är ju ett arbete som pågår just nu i denna stund. Noureddin Quadri bor tillsammans med andra i den fastighet som polisen har genomsökt, och han är en av dem som förhörsledarna har ställt frågor till. Han känner otrygghet i området och menar att vissa asylsökande här trakasserar andra. Polisen berättade för honom om mordet. It's a very big shock to me. I was surprised when I heard that. But to my own thinking, what I thought was maybe those two cars I saw was the people that came. Yeah, to fight them. What do you think will be needed for you to feel safe again here? Maybe if the police can stay around, that would be the best thing. If police can stay around monitoring people, then see the way people are doing, I think that would be the best, because I think police can be only be the one that can put out in a safe hand. Tills vidare bevakar väktare området.